Laurentius Benedicti Bjugg var kommunister i Vattshults stengårdshults pastorat. Han var trädgårdsmästarson från Visingsö, enligt en uppgift född 1639 men vid den uppgiften får man nog sätta ett stort frågetecken. Han blev student i Åbo 1674 och fem år senare utsett till vice kommunister i Bottnaryd. Laurentius sändes kort därefter till Stengott Sult och efter att ha tjänstgjort en tid blev han utnämnd till ordinarie kommunister. Laurentius Bjugg var verksam som kommunister i Stengott Sult till sin död 1740. Det berättas att han varje söndag kunde gå två mil till fots till pastoratets kyrkor bärande skor och strumpor i en påse på ryggen. Eftersom han påstås vara född 1639 skulle han ha blivit över 100 år gammal men födelsåret har ifrågasatts med hänsyn till inskrivningen vid De Bra gymnasiet 1665 och vid Åbo Universitet 1674. Laurentius Björg var gift med Katarina Australiena som dog 82 år gammal, samma år som sin make. Sedan följer fler av släkten Bjugg som präster i Valshult, fram till 1765 då Brynolf Halvborg tog över. Han hade året innan gift sig med Hans Bjuggs yngsta dotter Ulrika. Men Brynolf var inte nöjd med hur bröllopet hade gått till. Han skrev till sin svärfar Hans Bjugg och klagade över att han inte fått bjuda in så många gäster som han önskat sig. Det kom till fler stridigheter. Bland annat skrev Brynolf Hallborg nidskrifter om svärfadens skrifter som spreds i stiftet. Men Hans Björg försökte gjuta olja på vågorna så gott det gick. Han följde bibelordet om att vända andra kinden till. Han skrev till biskopen och bad honom förstå att svärsonen Hallborgs temperament inte alltid gick att styra och att det var bättre att låta det bero.